Jag ska iväg och träffa Viktor Byr, Sveriges coolaste och roligaste inlandsåkare i mitt tycke. Apropå det, nu är vi svampen på Stureplan. Viktor lovar mig att göra 180 ner från taket här imorgon. Får vi se om han vågar det. Jag ser Viktor här borta, vi går och hälsar lite på honom. Tjena Viktor! Hur är läget? Bara bra, själv då? Det är bara bra, bara bra. Du vippar här eller? Ja, precis. Men åker upp imorgon efter att ha stått 35? Självklart, inga problem, det vet du. Då kör vi lite spotcheck imorgon. Tycker jag låter hur bra som helst. Då säger vi det, ha det bra. Bra. Tjena Viktor. Hej. Så nu ska vi åka runt och ta en liten spotcheck i Stockholm. Det är normalt. Det är normalt. Fan, lite vårkänsla alltså. Vårkänsla. Ja, grymt. Är det första utomhusåkningen eller? Ja. Grymt. Ja, vad är nästa ställe? Jag tycker vi är inte stående och kollar läget lite. Okej. Det är inte idealiskt takhöjd. Nej. Funkar det? Vad gör man inte för att köra en B-resa från Tyskland liksom? Fast and the Furious. Ja, så här när folk är där. Det hade blivit dålig stämning som fan nu jag har åkt med det här. Vad kallas det här för då, det här stället? Minuten Railet tror jag, från typ 90-talet någon gång. Okay. Jag vet, ett sjukt räcke. Okay. Som är jävligt stort, tycker jag. Inte jävligt stort, men för att vara idag så är det stort. Va? Jag vet inte, schysst räcke in i poängkurkan då. Men du kommer med security. Vi får gå runt och bli skitdålig stämning. Först försöka komma upp på svampen. Och sen försöka hoppa ner. Ja, det är inte svårt att hoppa ner, men just landa och rulla iväg efteråt också. Det är det jag tänkte. Första dagen ute på hela året nu. Ja, skyll på det. Skyll på skoskav. Du är så lack, vet du. Victor. Hur är läget? Oh shit, vad snabbt gick. Snabbt gick, jag sov hela vägen. Nu kan jag stänga luckan, tror jag. Jag stänger den. Väldigt försiktigt. Gå till försiktigt nu! Så, nu är vi alltså framme vid Fryshuset. Sista stoppet på våran spotcheck. Nu ska vi köra lite här, jag och Viktor. Där ja! Viktor, jag måste säga att det är en slående likhet med den här mikrofonen och din frisyr. Stämning, mikrofon.